Kära 10-åriga Andreas, du ska strax börja mellanstadiet. Du är livrädd, för du vet att du kommer bli slagen. Men jag vet att historien, den slutar inte här. För 1 år sedan postade jag ett brev till mitt 10-åriga jag på Facebook. Ett brev som fick tiotusentals att dela med sig av sina stories. I kommentarsfältet läste jag exempel efter exempel med medmänniskor som alla haft det tufft. Men deras resa stannar inte där. Kära 10-åriga Karin. Kära 9-åriga Atle. Kära 13-åriga Tilda. Kära 8-åriga Cecilia. Kära 4-åriga Anders. Kära 7-åriga Alina. Kära 9-åriga Johanna. Personen på bilden, det är Karin, 10 år gammal. Precis börjat 4:e klass. Jag blev sjuk när jag var 4 år gammal. Jag fick ganska svår epilepsi. Och det spred ju sig, och i det allmänna medvetandet så blev det ju inte att man var sjuk utan att man var knäpp i huvudet helt enkelt. Och det kom ju innebära 9 års skolgång med totalt lidande, ensamhet, inga vänner. Jag utmärkte mig genom att vara annorlunda, genom att vara en som pratade mycket och gärna ville synas. Jag utvecklade mig själv till en pajas, kan du säga, för att skapa ett skydd mot allt jag blev retad för. Hon vet bara att det enda som hon kan förlita sig på, det är sin ätstörning. För hon vågar inte lita på någonting annat. Det som utlöste anorexin var att min pappa blev sjuk i cancer. Och precis innan det så hade min farmor dött i cancer. Och jag var så rädd för att mitt liv höll på att falla ihop. Jag var rätt så poppis. Jag hade väldigt många kompisar. Jag pratade med alla. Och det var nog mest för att jag var väldigt social av mig. Men i klassrummet så var det annorlunda. Där fick jag inte vara den här glada, sociala. Utan alla i klassen ville att jag skulle ta ett steg tillbaka. Och vara liksom tyst och lugn. Inte prata för mycket. Inte säga så mycket. Och det var ju liksom allt jag inte var. Jag som 9-åring var väldigt tillbakadragen. Väldigt tyst. Jag var ständigt rädd att någonting skulle hända. Att en viss person skulle reta mig eller komma med en kommentar. Och att jag skulle vara för feg för att säga ifrån att jag inte ville. Och jag ville inte berätta heller för att det var man skvallerbytta. En liten skrutt som inte vet vilket helvete som kommer snart. Hela min skoltid var ju fruktansvärd, rent ut sagt. Jag fick väldigt mycket stryk. Det började i 6:an och pågick till gymnasiet då. Jag hade dyslexi, vilket gjorde att jag inte läste så bra som jag kanske skulle göra i den åldern. Jag stavade inte som jag skulle, vilket gjorde att jag blev klassad som att jag inte hängde med. Jag var trög, jag var efter. Det tuffaste för mig under skoltiden var ju att vara totalt ensam. Att alltid somna på kvällarna gråtandes. Att inte förstå vad det var för fel på mig, varför jag inte förstod texten jag läste eller varför jag inte kunde skriva så obehindrat som alla mina kompisar. Jag vägrade att umgås med familjen, jag isolerade mig. Jag åt inte när mina föräldrar gjorde pannkakor och jag älskar pannkakor. Jag blev tvångsinlagd för jag ville inte bli frisk. Ingen såg mig, ingen hörde mig. Jag var bara luft. Någonting inom mig sa liksom att det här är ju inte mitt fel. Varför ska jag få skulden för att de andra ger sig på mig? Det är ju inte mitt fel, jag kan ju inte rå för det här. Jag var fast i en ätstörning. Men jag hade ett val att ta mig ur. Och då var det antingen att dö eller att överleva och leva ett bra liv. Och just det valet så valde jag livet. Jag ser mig själv som modig och stark som trots allt jag gått igenom kan stå här och nu, glad, positiv och se fram emot saker. Jag trodde hela mitt liv skulle vara ett helvete, men det blir fasigen bättre, alltså det blir det.
Idag mår jag bättre än vad jag gjorde som 9-åring. Men såren i mig är fortfarande inte helt läkta. Jag har fortfarande ganska dålig självkänsla. Men just nu i livet som är ganska bra. I mitt flöde på Facebook så dök det upp ett inlägg från Andreas som berörde mig väldigt starkt. Och som handlade just om Andreas som 10 år när han skulle ta skolfoto. Och samma dag som detta skulle jag ju hålla i utbildningen för våra skolfotografer. Och jag bestämde mig där och då på morgonen att detta skulle jag läsa för alla skolfotografer. Reaktionen var fantastisk. På samma sätt som jag blev berörd var det många fler som blev berörda. Idag är jag 36 år. Jag ser inte dyslexin som ett hinder. Jag ser det mer som en kraft som har gjort att jag har kommit där jag är idag. Det viktigaste av allt är att jag är mamma till en 10-årig son som heter Oliver. Och jag vill aldrig att han ska uppleva det jag har fått uppleva. Idag är jag 16 år. Jag är friskförklarad och jag lever min dröm. Jag har dansat bakom Loreen Melodifestivalen och jag åker runt och dansar, giggar jätteofta. Kära 7-åriga Alina, det är okej att vara unik. Kära 10-åriga Karin, det kanske känns omöjligt nu. Men när du är vuxen kommer du ha gott om vänner som ställer upp för dig i vått och torrt. Tro mig. Kära 9-åriga Johanna, jag vet precis vad du går igenom. Och jag vet hur du skyller allting som händer dig just nu på dig själv. Men ingenting som händer dig är ditt fel. Kära Anders, lilla skrutt. Även om du inte tror det nu så lovar jag att det kommer bli bättre. Kära 8-åriga Cecilia, du är helt perfekt som du är. Du är inte korkad och livet kommer att bli mycket bättre. Jag hade behövt att höra det här när jag var 10 år. Så hjälp mig sprida budskapet. Livet blir bättre.